Kvelo nickar undan. Nästan på linjen där. Nästa farlighet. Ser inte vem som avslutar, men det uppstår ju en farlig situation där på hörnan. Chiquelo, så där borta Alanen. Spelar inte Chiquelo, det blir inte mål. Här då, nästa läge, Sigmark. Riktigt kalasläge, men de får ingen riktning på skottet. Malbäcken då. Emil Larsson får ett bra läge och hon rullar den just utanför. Henriksson, bra tills. Besari. Spelar i snett inåt bakåt. Och Jolman får inte någon riktning på det där. Här då, Jolman kommer runt, hittar Chiquelo och hon lyckas missa den där chansen. Står ju helt ren i straffområdet och har tid att placera bollen. Jolman, bra fint där, tar sig in. Skjuter och det är en jätteräddning av Jennifer Falk. Helt klart, bra initiativ av Jolman. Fall kommer upp bra. Alanens inlägg är farligt. Det letar sig in i mål. 1-0 för UMIK. Vem var sist på den där? Är det Jolman som petar in den? Ja då, Malbacken kan man replikera direkt. Och det gör man också. Replik direkt från Malbacken. Tämligen ologiskt. Nästa läge uppstår. Och Peter Åkerdahl över. Här då. Hörnan in i mål! Den boxas på något konstigt sätt och så går den in i mål. Och jag tror det kanske är Alanen som kommer på det där målet. UMIK gör åter en mål på hörna alltså. Ett hörnmål. Och nu är det stressat för Malbacken. Bollen seglar utanför stolpen där. Här, Malbacken är en jätteläge. Och där sitter den. Riktigt, riktigt mål för Malbacken. Som just nu är allsvenskt även nästa säsong då. Jolman mot Chiquelo. Hinner hon upp den där? Målvakten är där. Den slutar då 2-2 den här matchen. Då är frågan vad Hammarby pitar. Och där är matchen slut och slutresultatet blev alltså 2-2. Hammarby mot Piteå är också slut. Och den här matchen och det är bara sen har vi Eskilstuna mot Kopparberg, matchen D, det är 2-0 och slut och även match E, FC Rosengård i Linköping slutade 5-0.